Så jag har Oliver till Griskis här och nu var det ett tag sedan vi såg senast. Och jag är inte varstans som helst, jag är nämligen i min stuga. Och vi ska få se snart vart jag är. Så vi ska bara gå upp här. Ska göra en sak, det är lite hemligt. Vi kan göra så här. Jag är här. Och sen så ska ni se vart jag har min båt nu. Jag har den i vattnet. Och när jag har den här i vattnet så hade jag tänkt att göra massa roliga videos här. Och nu var det verkligen ett bra tag sedan vi gjorde en video senast. Och nu blir det makrillfiske, det blir plattfiske. Och så ska vi dra ut, vi ska ha jävligt kul tillsammans. Så det här är bara en liten grej som vi ska... som vi ska göra idag. Vi ska inte åka ut med båten idag. Jag är bara här och visar lite hur det, jag kan visa lite hur det ser ut. Här har vi då min båt som står precis här. Där är min båt. Och här borta är min grannes båt. Han heter Hans. Han är väldigt snäll. Det är hans båt. Och sen har vi, vi har väldigt många båtar här i havnen som ni ser. Och här går min båt. Men som sagt, vi ska bjuda på lite makrillfisk under de här tre sista veckorna. Och det ska, vi ska ha så jävla roligt. Vi ska fånga tors, vi ska fånga makrill, vi ska fånga rödspätta, vi ska fånga skrubba. Vi ska fånga skitmycket berggylta. Vi ska fånga så många fiskar som möjligt. Och vi ska, och på söndag så kommer en till video och då är det krabbfisketävling. Så det får ni verkligen inte missa. Och jag kommer hålla er uppdaterade på söndag. Så vi ses på söndag när vi har krabbfisketävling. Hej då.